Välkomna till Aktion Julklappen och kul att ni ville vara med. Nu ska vi se hur hela Aktion Julklappen går till. Vi ska börja i Östeuropa hos några av barnen som får era paket. Nu är vi i Bukarest, det är Rumäniens huvudstad. Och som det ser ut här kan många fattiga områden i det här landet se ut. I huset här inne bor Emanuel som är 9 år. Och jag tror att han jättegärna vill ha besök av oss. Kom, så går vi in. Hello, welcome to E. This is my home. Här inne bor hela familjen. Mamma, pappa och 3 syskon. Här sover Emanuel. Här leker han. Och här äter familjen. Där är pappa och lillebror. Hej! Mamma förbereder middagen. Istället för spis lagar de mat på en kamin. En kamin behöver ved för att fungera. Och eftersom Emanuel är äldst är det han som får hjälpa till. Emanuel tar mycket ansvar hemma. Bär in ved, hjälper till i köket. Och ibland tar han hem skolböckerna och lär mamma att läsa och skriva. För de kan inte det. Emanuel är duktig i skolan. Hans dröm är att bli advokat eller läkare. Det är bara några veckor kvar till jul. Emanuel gillar julen, men han är osäker på om han kommer få någon julklapp. Mamma och pappa kanske inte har råd i år, men han hoppas ändå på ett paket. Nu är vi i en helt annan del av stan och inne i det här barnhemmet bor Alexandra. Kom så ska vi se hur hon bor. Alexandra är 8 år. Hon bor på barnhemmet för att hennes egen mamma inte kan ta hand om henne. Här har hon en egen säng, ett eget skrivbord och en egen garderob. Alexandra gillar att lära sig saker. Och nu vill hon lära sig att läsa och skriva bra på rumänska. Vännerna på barnhemmet hjälper varandra med läxorna. Och Alexandra, hon brukar få hjälp av sin bästis som är några år äldre. Alexandra längtar extra mycket efter mamma vid jul. Men hon blir glad av att tänka på julgranen. Och så julklapparna såklart. De här klapparna ska barnen som vi hälsar på snart få. Men först ska vi hem till Sverige och se hur ni gör julklapparna. Tusentals barn i skolor, föreningar eller hemma i familjen engagerar sig i Aktion Julklappen varje år. Vissa ägnar en hel dag åt att slå in paket. Men för att allt ska bli rätt är det vissa saker man måste följa. Ja, nu sitter vi här i november bredvid Linus och Lova som går i 3:an på Herrängens skola utanför Stockholm. Och de har fått en sån här julklappslista från sin lärare som det står precis vad som ska vara i paketen. Så jag lägger den här och så är det bara att ni börjar slå in ert paket. Varje paket ska innehålla samma saker och listan hittar man alltid på Aktion Julklappens hemsida eller i inbjudan. Det är bra att packa dem kompakt, men det viktigaste är att lägga allt ihop i en plastpåse och tejpa innan man slår in paketet. Då är man säker på att inget ramlar ut ifall att pappret skulle gå sönder på vägen. För att alla tidigt ska veta hur många paket som görs och kan delas ut har någon vuxen hos er fått en inbjudan från Läkarmissionen redan efter sommarlovet. När man väl har bestämt sig för att vara med anmäler man sig på vår hemsida. Och blir det inte lika många klappar som man tänkt är det lätt att gå in och ändra. Hemsidan är också till för alla barn. Att titta på i skolan eller visa för mamma och pappa hemma. Här finns filmer som denna och annat spännande som kan dyka upp efterhand. Är du stolt som lärare när du ser vad dina elever har gjort? Och att alla var med och att det var sånt deltagande. Och det blir sån, det blir otrolig vi-känsla i skolan. När alla är med och skickar... Skickar till barn som inte får så mycket julklappar annars, kanske inte några alls. God jul! När paketen är klara är det dags att lämna dem till något av våra uppsamlingsställen som finns runt om i landet. Sista inlämningsdag brukar vara i slutet av november. Vissa väljer att skicka paketen, andra bor nära och kan köra själva. Ja, jag fick frågan för några år sedan så jag har kört här varje år nu, jag vet inte hur många år. 5 kanske? 4, 5? Ja. Är du lärare? Nej, förälder är jag. Wow. På Myroskolan. Ja. Och ta det och kör hit. Det är en fantastisk idé till andra föräldrar att man engagerar sig så. Alla får göra lite så blir det ju bra till slut, eller hur? Vi har 259 julklappar med oss och vi har 270 elever på skolan. Wow, hur lyckas man med det? Ja, det är naturligtvis ett bra arbete av lärarna att man marknadsför det här. Och sen ser vi det här också som ett utmärkt läromedel för här lär vi barnen att vara generösa. Mot andra barn som behöver.
vårt stöd. Och det blir många paket. Därför är det viktigt att ni packat era paket i bananlådor och skrivit tydligt på lådan hur många paket den innehåller. Då slipper de här tomtarna lite extra jobb. Och härifrån börjar den långa resan ut i Europa med era julklappar i lasten. Ukraina, Moldavien och Rumänien såklart. Ja, nu är det äntligen dags att dela ut era julklappar till Emanuel och hans syskon här i Rumänien. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! You can open them! Merry Christmas! Och så var det ju några fler som väntar på era paket. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Så här går aktion julklappen till. Ni i Sverige får ett diplom och ett stort tack från barnen i Östeuropa efter jul. Och vi på Läkarmissionen hoppas att ni vill vara med oss och göra julklappar detta år och nästa år igen. God jul!